Grupp B, ja, det är en intressant grupp som bland annat innehåller England. Och det är ju många som nu ropar ut, it's coming home! Frågan är, kommer EM-titeln hem till England? England har ju alltid höga krav på sig. Och efter 10-0-0, alltså 10 vinster i gruppspelet hit, så har ju förväntningarna stigit. Mm. Jag såg laget spela igår, man mötte Portugal. Det var en väldigt sömnig match, det var långsamt bolltempo. Portugal hade en man utvisad och England kunde till slut vinna med 1-0, men det var inte imponerande. Annars då, det är ju ett England som på pappret i alla fall ser superintressant ut nu. Ja, det som jag tycker är mest intressant, det är faktiskt bredden i laget. De har en oerhört stark bänk, och en liten favoritspelare för mig är ju Jack Wilshere, som är tillbaka från skada i Arsenal. Han hoppade in igår, han startade i matchen innan mot Turkiet, och kan han få igång Wilshere, ja, då ökar Englands chanser. Klassspelare, du pratar om matchen mot Portugal, ett genrep då inför EM. Då spelar man med Rooney bakom Vardy och Kane. Helt rätt. Rooney vann ju interna skytteligan i gruppspelet, gjorde 7 mål. Men jag tror inte att han kommer göra speciellt många mål i EM-turneringen, därför att han spelar betydligt längre ner i banan. Det är en diamant där han är den offensiva mittfältaren. Man har satt Kane lite grann till höger anfallet, man har satt Vardy lite grann till vänster. Så att Rooney har visserligen möjlighet att kliva upp däremellan, men han har en mer defensiv position numera än man hade förr i tiden. Om man tar fram förstoringsglaset då, hittar man några svagheter i det här som du säger oerhört starka England, 33-3 i målskillnad i kvalet, idel vinster, var hittar man i så fall dem? Ja, men det är väl lite grann kreativiteten. Laget kanske saknar den här snabba yttern eller den här kreativa framspelaren på mittfältet. Så att om styrkan var bredden, så kanske svagheten är spetsen. Att man har inte den här absoluta toppspelaren längre, utan det är kollektivet som ska göra det. Mm, håller du med Daniel om England? Ja, men å andra sidan låter det lite som det alltid brukar göra med England, att det är väldigt höga förväntningar och det är några spelare som behöver göra jobbet, och sen står man där, och gruppen är ju ett getingbo, det är ju lagen som är där bakom England, har alla möjlighet att skrälla och faktiskt gå förbi England i den här gruppen, så att det är en mycket intressant grupp. Jag har ju själv spelat Harry Kane som skytteliga vinnare här till 13 gånger pengarna. Det blir mitt spel i den här gruppen. Men du nämner här Ryssland, Slovakien och Wales. Mm. Vi börjar i Slovakien ändan då, som imponerade i kvalspelet. Ja, det gjorde man. Man slog ju Spanien, man förlorade borta, vann hemma mot Spanien, vilket är en stor bedrift för riktigt för bra match Slovakien. Borta också. Verkligen, 2-0 till Spanien där, men man stod upp bra. Nu i genrepet också slog man Tyskland. Så att det är ett bra lag, det är ett starkt kollektiv, och nyckelspelaren är ju Marek Hamsik som gjorde 5 mål i kvalet. Drömmål nu mot Tyskland i genrepet och varit i god form hela säsongen i Napoli. Så att det är en favoritspelare för mig, och jag tror att han kan göra det surt för många av lagen i gruppen. Chans att gå vidare? Stora. Ryssland, Wales är lag som man faktiskt bör ha goda chanser att slå. Och även skrälla mot England. Så att goda chanser att gå vidare. Man kommer in utan stora förväntningar på sig. Slovakien, ett land som spelar sitt första EM. Det är några stycken i det här mästerskapet. Det är Wales som kom till slutspelet här i Frankrike. Hur då? Genom Bale. Genom Bale kan man säga. Bale gjorde 7 mål och är ju lagets absolut bästa och viktigaste spelare. Man har även en fin spelare i Ramsey som många känner till, men mycket kommer att kretsa kring Bales form. Han såg ju ganska trött ut där i förlängningen mot Atletico Madrid, men han har ju haft ett tag på sig att vila här nu, så att mycket kommer att hänga på Bale för Wales del. Han gjorde faktiskt ganska mycket nickmål i det här kvalet. Det är ett Wales som ställer om väldigt snabbt, och då är det bra att ha en snabb Ramsey och en snabb Bale som sticker i djupled. Ryssland då, de inledde kvalspelet uselt. De hade Capello som tränare. Spelarna var missnöjda. Sen bytte man. Stämmer. Slutski kom in, och han är ju en personlig favorit till många av spelarna, så vi kan nog räkna med att lagmoralen är betydligt bättre i Ryssland nu än det var under Capello. Och det blev mycket mer offensivt när Slutski kom in. Han spelar ju 4-3-3-varianten, 4-2-3-1, och längst fram
Jag har han, bjässen. Artem Dzyuba. Öste in mål i Champions League och har gjort precis likadant i landslaget. Och det är en tuff anfallare att möta. Stor, stark, stångar, ganska dålig teknik, men han vet vart målet står. Man gillar ju när det kommer in en sån här riktig prima punta, en riktig nummer 9-typ i ett mästerskap och liksom går in och stångas, eller hur? Ja, det är viktigt att ha nickstarka mittbackar om man ska möta Ryssland, för de är väldigt starka på huvudet. Mm. Och speltipsmässigt här så landar vi i alla fall i ett målskyttsspel från min sida. Harry Kane att vinna skytteligan till 13 gånger pengarna.